Ja. Öppnar man en brett? All right. Hej! Har du jeans? Ja, vad fint. Fina jeans. I min storlek. Var det för storlek då? Ganska stora. Men vilken storlek? Men det här känns jätteseriöst. Hej då! Det här blir så sjukt onaturligt. Vilken naturbegåvning det är. Ja. Det är därför jag inte blev skådespelare. Det var himla roligt.